Hej alla Zeta. Sweet. Jay, can you say hej alla Zeta? Hej alla Zeta. Sweet. You already said it in the car, so it's fine. You said hej alla Zeta. Oh, I did. Hej alla Zeta. Hej alla Zeta. Nova. Nova. Can you say hej alla Zeta? Sweet. Oh. Claire, can you say hey alla Zeta? Hey alla Zeta. Amazing! Odie! Hey alla Zeta! Hey alla Zeta! Good boy! Hey alla Zeta! Välkomna till dagens avsnitt av Stellan-vloggen. Jag är tillbaks! Ja! Jag har saknat er jättemycket. Och i dagens avsnitt så tänkte jag egentligen inte visa så där jättemycket filmat från USA. Men jag tänkte prata om vad jag har hållit på med i 2 månader. Så det är vad som kommer hända i dagens avsnitt av Stellan-vloggen! Välkomna till avsnitt 178 av Stellan-vloggen. Idag är det söndag den sista januari 2016. Gott nytt år. Har ni avgett någon nyårslöften? Ni kan gå in på stellanbloggen.blogspot.se och läsa lite om mina nyårslöften och så. Vad har hänt de här senaste 2 månaderna egentligen? Jag har bott på en organisk fruktgård i södra Kalifornien. Det låter som att jag hittar på, men det är faktiskt helt sant. Ni som har följt min resa på Instagram kan... Ja, ni kan intyga att det stämmer faktiskt. Jag har bott där och var ska jag börja egentligen? Oj. Det är jättemycket att berätta. Mycket har hänt. Och jag gör så här. Jag svarar på era kommentarer i nästa avsnitt av Stellan-bloggen. Men tills dess så får ni hemskt gärna ställa frågor om min resa. För jag kommer glömma en massa saker. Så ställ frågor om själva resan. Har ni någonting som ni undrar över, någonting som är oklart? Fråga på. Vad hände egentligen? Jo, jag testade på någonting som kallas för woofing. Och woofing är... det är så att man åker till ett land... Man betalar medlemsavgiften för woofing och man får tillgång till en massa olika adresser där det finns ekologiska gårdar som man kan åka till. Och det är inte jobb i traditionell mening, utan du hjälper till på gården med vardagssysslor och sånt. Och i utbyte så får du mat för dagen och husrum. Det är egentligen det du får som lön. Så det är inte ett traditionellt jobb. Men du har egentligen inte så många utgifter så länge som du är där. Så jag tyckte att det lät som en bra idé. Oj, mina glasögon är lite skitiga. Jag tyckte att det lät som en bra idé, så jag passade på. Ett bra sätt för mig att få slippa den svenska kylan och mörkret och julen och allt möjligt som jag har svårt för. Och... jag vill börja med att säga att det har varit helt fantastiskt. Jag har älskat varje sekund. Okej, nästan varje sekund. Jag kommer till det sen. Jag tycker att det var någonting som var helt rätt. Någonting jag verkligen rekommenderar alla att testa på. Inte alla. Jag rekommenderar er som är sugna på att testa på det. Jag vill gärna göra om det. Jag vill gärna göra om det nu på en gång faktiskt. När man tittar ut och ser vädret. Men så kan det vara. Ska vi se. Ja, vad har jag då gjort egentligen? Jo, jag har jobbat hårt fysiskt. Men jag har aldrig känt mig stressad. Det har aldrig känts som ett jobb. Och... ska vi se. Vi har jobbat 6 timmar per dag. Mellan 5 och 6 dagar i veckan. Vilket är väldigt skönt, för att 6 timmars arbetsdag tycker jag är precis lagom. Man får liksom tid att göra det man ska, men man får även tid för att ha ett liv.
Och det fanns ingen som stod och tittade in över axeln och granskade allt man gjorde, vilket också ökar produktiviteten, för man känner att ledningen har förtroende. Fast det fanns egentligen ingen ledning. Alla är liksom likvärdiga där. Och människorna som är där, de är där helt frivilligt och det är väldigt skönt. Det är väldigt öppen atmosfär och det är väl en av de saker jag kommer sakna mest. Det är människorna och hur fantastiska de är, de som är där. Och jag trivdes helt underbart bra. Så jag filmade en hel del med min actionkamera som jag använt en del. Och jag använde mitt undervattenshus som skydd. Och så insåg jag när jag kom hem att undervattenshuset skyddar mot vatten. Men det skyddar även mot ljud. Så det är inget ljud på vissa av mina filmer, utan man ser mig stå och filma och så ser man att jag pratar och så hör man nästan inte alls vad jag säger. Så jag kommer få lägga på en berättarröst på det. Det kommer ta lite tid. Och det, jag sa till er att jag skulle ladda upp videos i slutet på januari. Och det här är liksom slutet på januari. Det är väldigt slutet på januari just nu. Så jag laddar upp den här videon nu. Och så får ni helt enkelt ställa frågor om min resa. Och så sen får jag ladda upp några fler videos där jag visar vad jag har hållit på med. Jag kan berätta. Jag kan visa saker jag har köpt. Jag kan prata om... Jag såg nya Star Wars på bio. Jag har redan sett den 2 gånger på bio nu. Jag såg den en gång till sen jag kom tillbaka till Sverige. Så jag kan väl avslöja att jag tyckte att den var bra. Ska vi se, vad är det mer som jag vill ha sagt i det här avsnittet? Jo, jag har saknat er jättemycket. Det känns jättejobbigt att inte kunna ladda upp avsnitt på Stellan-bloggen. Det är väl en av de nackdelarna av att vara där. För jag vill ju kunna ha det här utbytet med er. Så jag insåg inte hur mycket jag saknade er förrän jag faktiskt var där och inte hade möjlighet att ladda upp videos och svara på frågorna som ni har. För jag har läst alla era frågor, men jag har inte kunnat spela till något avsnitt. Så det kommer jag göra i nästa avsnitt. Som sagt, ställ frågor om resan. Jag är tillbaks.